Okej, och där är vi live. Hej och välkomna till AG Live nummer 7. Innan vi drar igång, disclaimer. Ingenting som vi kommer att prata om ska tolkas som ett råd, utan gör er egen research. Vi kommer att dela våra tankar och idéer, svara på frågor, men absolut inga råd. För er som är nya till konceptet, det här är ju nummer 7 i serien. Jag och Erik svarar på frågor under 1,5 timme. Vi har haft in väldigt mycket frågor. Så det kommer bli högt tempo och vi kommer att prata högt och lågt om alla möjliga grejer. Det har redan kommit in väldigt mycket frågor via klubben. Så där får ni gärna gå med. Där kommer det vara eftersnack efteråt. Redan mot 700 medlemmar. Så det är verkligen rekommenderat om man vill lära sig mer och hänga med vad som händer. Ja, och här sitter ju Erik som kanske inte behöver en introduktion. Många har sett honom i diverse media. Ansvarig förvaltare på AG. Och jag heter Kristoffer, vd och med i portföljförvaltningsteamet. Yes. Klockan 8 kör vi på engelska. En timme kör vi på svenska. Så sen switchar vi. För att vi har fått rätt mycket önskemål från vår internationella publik. Så en timme på svenska, sen en halvtimme på engelska. Bra, det var egentligen det formella. Nice. Hur är läget, Erik? Informella. Ja, men det är väl goda tider för oss, spännande tider. I alla fall när det gäller marknaden. Så att, det händer mycket. Det händer mycket och mycket frågor runt om även under, eller inte bara nu på liven, utan det är bra att vi kan samla ihop det här, men annars det kommer ju frågor höger, vänster. Och som du sa, klubben är ju väldigt bra för det, för där hjälper ju våra medlemmar åt att svara också. Så att, fantastiskt bra med klubben. Ja, och något extra kul vi kanske kan nämna, det var ju Nordic Funds and Minds här när många från klubben kom och fick träffas i person. Och vi hade mycket bra frågor stället live till oss också. Det var här i Stockholm för några veckor sedan. En mässa för investerare i råvaror och gruvbolag. Ja. Och sen nu har vi ju haft ett år alltså där guld och silver har flugit och bolagen har ju flugit desto mer också, som är viktigt att poängtera. Och nya all time highs i guld och silver nu i månaden oktober. Och en korrigering som vi också såklart får mycket frågor på. Vad händer där? Så att mycket spännande timing ska jag säga. Kanske var bra att den blev lite sen. Ja, det var faktiskt ändå lite lyckosamt att den kommer nu när den kommer. Det har hänt så mycket och det finns mycket att prata om. Och just frågorna handlar väldigt mycket om men framförallt de stora uppgångarna, men också korrektionerna och det som hänt i marknaden det senaste. Så vi kommer att dissekera det lite närmare. Och så som det kommer funka nu då, jag tänker att vi hoppar rakt in i frågorna. Jag har kategoriserat dem lite ut efter topic. Så ni får gärna ställa frågor nu också under tiden. Och det gör ni i YouTube-chatten. Och så ska jag försöka flika in dem så gott det går. De frågorna vi börjar med nu har kommit då i klubben redan innan. Och topic kan vi börja med lite mer övergripande. Marknad, global makro. Och prata lite om det som har hänt det senaste. Så här kommer väl första frågan då. Och det är hur vi, men egentligen, om vi ska kommentera det här. Vi har haft en brant uppgång, kunde vi se. Och en korrektion. Så vad var det som ledde upp till den här dramatiska uppgången? Och vad var det sen som hände när korrektionen kom? Alltså vi är ju i en värld där det skapas mer skulder och trycks pengar. Så kan olika centralbankschefer säga vad de vill. Men det är ju det som händer underliggande. Mängden pengar ökar och det gör ju att priset på guld ökar. Och samtidigt så har vi haft en värld där dollarn som den trygga världsvalutan då har tappat en hel del av sin position. Vilket har varit ganska intressant beroende på de saker som USA håller på med. Och vi hade ju en ganska stor uppgång i början på året. Och sen hade vi en ganska lång paus under sommaren. Och sen så kom ju nya racet då när man kände att Feds kommer börja sänka räntorna. Då gjorde de sin första räntesänkning och så nu kommer ju den andra räntesänkningen. Så hela den trenden att USA går in i mer stimulanser är ju det som driver guldpriset och även silverpriset. Och i silverpriset fick vi väl lite extra effekter eftersom det är mindre marknad, lite mer risk för brist. Eller vi hade London-situationen som är väldigt intressant, har varit och är framöver. Så att silver har ju lite andra händelser i den marknaden. Och där fick vi ett all time high som vi inte har liksom haft sedan
2011, så det var ju väldigt stort. Guld har ju, jag vet inte hur många all time highs guld har gjort i år, men det är riktigt många all time highs i år, så att, väldigt starkt. Det är det som har hänt, om vi inte ska prata om en timme om bara det. Bra samling, man kan ju prata länge om det. Men jag tänker att vi går vidare så vi kan komma igenom alla frågor, och så får ni såklart ställa följdfrågor om ni känner att vi inte gick tillräckligt djupt någonting. Men om vi då ska blicka framåt då. Det var egentligen den andra frågan här. Vi kollar lite bakåt och så kollar vi framåt. Vad ser vi framför oss nu? Nu kommer räntesänkning här igår. Och vad kommer de säga framåt? Alltså de kommer ju säga att de inte ska sänka räntorna, vilket de försökte antyda då, att de inte ska sänka räntorna. Men man ska ju inte lyssna på vad de säger, utan man ska titta på vad de gör. Och vår tro är att de kommer att sänka räntorna. Och om inte annat så kommer ju Trump ta kontroll över Fed. Eller det kommer han göra oavsett, och se till att räntorna blir sänkta. Det som är intressant också är ju att man minskade balansräkningen för Fed något. Det som kallas för QT, tightening. Men det bestämde man sig nu för att avsluta det. Och vi tror även, för USA måste få ner de långa räntorna. Och det gör de via kvantitativa lättnader normalt sett. Nu för tiden. Att det kommer börja kanske under kvartal 1 2026. Och när det blir ett fakta, då tror jag att guld- och silverpriset kommer att flyga ordentligt. Så vi kan se en paus framför oss. Vi vet ju aldrig när de bestämmer sig för, eller känner sig tvingade att göra det. Men kostnaden för den amerikanska statsskulden är alldeles för stor, och det beror ju på storleken och det beror på räntenivån. Så de måste ju få ner räntenivån. Och det gör de ju genom att köpa obligationer, och då köper de dem själva. Så hur många köpare så går räntorna ner. Och det kommer hända. Jag gissar på kvartal 1. Men det kan hända tidigare. Så vi kan hamna att vi är någon form av platå här. Guld starkt idag. Över 4 000 nu igen. Så att, men det kan vara där och ligga där kanske och skvalpa ett tag. Problemet är att det andra kommer ske så fort, så att jag tror man får se till att vara i marknaden innan. Det var ju som inte att vänta tills vi vet att de börjar göra de åtgärderna eller sänker räntorna kraftigt som Trump vill. Alltså, jag ska inte säga att det är för sent att komma in då, men det är onödigt sent, så att det gäller att vara investerad nu. Ja. Och, det var inget råd då. Nej, såklart. Och det Trump vill, han vill ju ta över Fed, eller han vill ju komma in och bestämma. När tror du han liksom, när får Powell ge upp sin plats? Powell så som ordförande då, som är den mäktiga personen, det sker i maj om jag inte har fel. Sen tappar han ju väldigt mycket makt som ordförande om Trump säger att det är den här personen som ska bli ordförande. Alltså när det redan är känt att det är någon annan, då är han ju totalt underminerad och får svårt att agera, tror jag. Sen sitter han ju kvar om man vill i själva Fed, men inte som ordförande då. Och det vet jag inte om man vill göra det, eller om det är förutmjukande att sitta kvar efter att ha varit ordförande. Så att, Trump kommer driva på där för att få kontroll. Om inte Powell böjer sig helt plötsligt och börjar sänka räntorna jättesnabbt då för att få behålla jobbet. Ja, det Vem vet? En vändning. Vem vet? Ja, då vet vi vart allting kommer gå. Räntorna ner och guld upp. Hur lågt går räntorna under 2026 om du får, om vi kollar Fed då? Ja, alltså nu var de ju tveksamma på att sänka räntan i december, och då kanske de inte hinner sänka mer i år. Men det intressanta är ju trenden, och vi behöver lägre räntor. Och ja, de säger att de vill hålla inflationen låg, men centralbanker, de vinner sällan den matchen i längden. De gör det periodvis. Men vi ser ju redan Sverige ner mot 2%. Jag tror att alla kommer ner en dag tyvärr igen till 0%. Schweiz är redan där. Så det är inte så att det är påhittat heller, utan länderna behöver stimulera. Och det är intressant med att Fed brukar vara de som är först att höja, det var de. Och de brukar också vara först på att sänka. Så det har hamnat i en ganska intressant situation där de är nästan i sist att sänka nu då. Det är ovanligt. Och om man vill bli omvald, då gäller det också att ha en ekonomi som går bra. Trump sa väl häromdagen att han var öppen för en tredje period. Ja, han skulle väl göra en Putin där kanske, att vara vicepresident, och sen att den som är då president hoppar av. Då blir vicepresidenten president, och att det skulle funka så. Ja, vi får se. Men det är inte mycket som talar för högre räntor om man kollar på klimatet.
Nej, det är om någon som vill tro att man bara höjer räntorna för att inflationen är hög och att man liksom har sån total kontroll att man kan göra det. Men det är ju bara i teorin, alltså det är ju inte i verkligheten realistiskt. Och med den skuldsättningen vi ser så blir det ju väldigt tungrot också. Ja, det är omöjligt. Det är, jag menar, att betala räntan, som är funktionen av skulden och räntenivån, är USAs största kostnad. Det funkar inte. Jag tänker att vi går vidare. Nu har vi snackat räntor och lite USA. Den här frågan tror jag kommer precis varje live, men vi har många nya som har kommit och joinat, så jag tänker att vi kör den igen. Men en total kollaps eller reset i finanssystemet, alltså en krasch, tolkar det som. Hur påverkar det aktier, guld, silver, gruvbolagen? Jag ska säga att vi har 2 svar på den frågan. Det ena är ju det klassiska så som det har varit. Alltså får vi en finansiell krasch som tidigare, då går ju allting ner. Även guld går ner för att det är en så likvid tillgång, så då säljer de handlarna kanske guld för att använda den likviditeten för att täcka andra mer icke-likvida tillgångar. Så att, sen brukar då guld, silver och bolagen studsa upp väldigt mycket snabbare och mycket kraftigare än andra tillgångar. Så att över sikt så går de upp mer och det är inte så farligt även om det gör ont under tiden. Sen tror inte vi kanske, eller jag, att vi kommer få se den reseten på det sättet. Och jag tror inte heller att vi är i någon form av cyklisk bullmarknad. Att jag har sagt i och för sig att den är säkert 10 år och det har gått 1,5 och det har 8,5 år kvar för ädelmetaller. Men när jag känner efter och tänker på hur världen ser ut så tror jag inte att vi har en cyklisk rörelse längre, utan nu kommer det här fortsätta och tryckas pengar tills det inte går längre. Och om det då blir en reset, jag vet inte, jag har lite filosoferingar där runt problemen med hur man värdesätter arbete då. Alltså förut så du arbetade, du fick pengar, du gjorde något med pengarna, men idag så lutar det mer mot att det är mer tillfälligheter och tur som gör att man får pengar eller blir rik, och en del blir extremrika jämfört med förr i tiden. Så att, alltså definitionen ska verkligen arbeta så många timmar för att slita för att få lite pengar. Och pengarna är ju kopplat till arbete. Alltså det är det hela syftet. Liksom, jag jobbar med mitt och får pengar och så köper jag ditt som du har gjort för ditt arbete. Och om ingen vill arbeta, vad blir pengar då? Så att, men det där får jag utveckla lite mer då. Ja, det är bra. Lite filosofi kring det hela. Och det leder oss lite in på nästa fråga. Som jag gillar här. Det är att man pratar ofta om att det finansiella systemet är stabilt, alltså i media utåt, liksom i mainstream media. Och liksom guld och silver har inte alltid, visst nu det senaste kanske man pratar mycket om det, men det brukar inte vara det man pratar om. Varför då tror vi att det här med manipulation och prisdumpning och de här bitarna inte pratar så mycket om? Alltså vem vill prata om manipulation och mutor och olika kontrakt och avtal och kompisar och inte kompisar. Tyvärr är det ju så ibland att det inte är en ren marknadsekonomi, utan det är många andra faktorer som spelar in. Och att affärsbanker försöker utnyttja marknadssituationen inom ädelmetaller, det är inte konstigt. De har fått böter för att manipulera räntenivåer, valutor, elektricitet, alltså elfrågor. De är lite in överallt och gör och tjänar pengar på sitt sätt. Legalt tills det inte är legalt. Och sen finns det ju väldigt stora intressen från många aktörer att behålla stabiliteten i ett system också. Man vill ju inte prata... Nej, och sen finns det, de stora bankerna är lite olika. Om man ser som Goldman Sachs är en väldigt politiskt driven bank som försöker styra och ha kontroll och maktpositioner. Medan JP Morgan är en mycket mer strikt affärsbank. De gör allt för att tjäna pengar. Så att, även om båda vill ha bra resultat, men de gör det på lite olika sätt. Ja, kanske en avstickare, men kollar man på maktspel och den typen av struktur så är ju stabilitet liksom A och O. Om man kollar på Kina till exempel. Du får inte ha ens i närheten av en revolution eller att börja skaka ett system. Nej, och det såg vi i förra finanskrisen. Det var ganska intressant. I Holland till exempel så gick de tydligen ut det var tydligt att de gick ut till rådgivare inom finansbranschen och sa att ni får inte säga till era klienter att det är problem i bankerna. Då är det brottsligt. Även om ni vet att ni får reda på att den här banken har problem, om ni säger det till någon
så gör ni ett brott. Alltså om ni säger sanningen. Och det var för att de fick sån panik att om någon börjar säga det, vi får en bankrun. Systemet tål ju inte en bankrun, så vi måste ju säga det är stabilt. Det finns insättningsgarantier även om de pengarna inte finns för att täcka insättningen, men allt är lugnt. För systemet tål inte en bankrun. Så enkelt är det. Och därför måste det vara stabilt. Och därför ska vi också säga att det är stabilt. Men när det inte är stabilt, då vill man ha guld. Ja, det leder oss in på nästa topic då. Lite från makrosystemrisk in på guld och silver. Så nu snackar vi metaller. Du har då tidigare nämnt att guld under 4500 är billigt. Vart går då gränsen för vad som kan ses som billigt respektive dyrt för silver? Det är en bra fråga. Vi hade 4300 när jag varit och sen så var det någon som frågade, vad är det nu då? Och då får vi titta på att USAs skulder och nivåer har gått upp, så att då blev det den nya siffran 4500. Vi vill komma tillbaka till guldsiffran där först. Och vad vi säger där är ju att det är billigt under den nivån. Det betyder inte att det kan gå långt över den nivån. Det vänder ju, det är så overshooting på engelska eller amerikanska, då det är ju ofta så att om det är en nivå så kan det fortfarande gå långt över det, och man kan få avkastning över 4500 i dagsläget. Så får vi öka den nivån, ju mer skulder som kommer och ju mer lättnader och stimulanser, så kommer ju det öka. När det gäller silver så skulle vi i första steget, som vi skriver i vår outlook redan för 2025, vilja se en gold silver ratio på 70-1, och när vi är där så kommer vi att se kanske ett silverpris på 65 då. Borde vi kunna se ganska snart, tycker jag. Sen vet inte jag tajmingen i det. Men jag skulle säga att idag utan tveka så skulle jag säga att allt under 65 är billigt. Men jag tror att i januari kan nog kanske säga att allt under 100 är billigt också. Så det kommer röra sig det talet ganska fort här. För den gold silver ration, om man har det som måttstock, det är inte säkert man ska ha det som måttstock, men om man har det som måttstock, så en dag vill jag se en gold silver ratio som är under 30-1. Men det är några år framåt säkert. Ja, Keith Neumeyer på First Majestic tyckte han skulle ner till 7. Ja, han sticker ut 7. Nu vill jag inte säga det för jag vill inte skrämma någon, men jag tror den här gången att vi kan komma till 10-1 eller single digits där, till och med då. 7 har jag aldrig sagt, men under 10. Men man behöver inte gå hela den vägen. 30-1 och vi är ganska happy. Jag är rätt nöjda med 30 också. Men vi går vidare. Det var faktiskt en fråga om guld-silver-ration. Kan då den ration påverkas av att mer och mer silver används i industrin? Kan det leda till att silver och guld inte längre rör sig lika tydligt tillsammans? Liksom funkar ration? Ja, jag tror jag har sett det lite frågorna eller påståenden lite ute på nätet. Och jag känner inte att det är genomtänkt, utan det är någon som vill säga någonting och så har det blivit så. Men så frågan är bra på det sättet. Det är ju snarare så att de närmar sig, det vill säga att jag tycker alltid att silver har varit en monetär metall, en del vill säga att den inte är det. Men den finns med i valutasystemet precis som guld. Silver har varit vår huvudvaluta mer tid än något annat, alltså även mer tid än guld. Så för mig är silver en monetär metall som dock är väldigt intressant att använda i industrin. Men det ska man inte glömma att guld är också. Igår träffade jag en av mina yogaelever och han höll på att göra delarna till kvantdatorer som är just i guld. Så ingen kvantdatorer utan guld och ingen rymdfarkoster utan guld. Så att guld är ju också en teknisk metall. Väldigt viktig sådan. Det börjar komma många frågor här i YouTube-chatten nu. Så jag tänker att vi river av några av dem. Här har vi den första svaren. Vad tänker du om silverpriset vid årsskiftet? Ja, ska vi se. Har jag vår outlook i huvudet? Jag tror vi skrev en range 42 till 47. Ja, vi lyckas passera den och lite över den. Men det beror ju också på att guldpriset har gått upp. Vi hade en ganska offensiv outlook. Och då var det ingen som ville tro på 3300 guld. Det låter nästan främmande idag redan. Och bankerna pratar om 5000 i guld. Storbankerna, det är inte vi. Men vad vi slutar... Det där är ju en timing utifrån Fed till exempel. Alltså, vad gör de i december på den sidan? Det styr kortsiktigt. Det påverkar ingenting långsiktigt för de kommer att sänka. Sen när de sänker ett kvartal senare och lite mer, då kommer
uppgången där. Men nu har vi varit över 50, liksom tagit bort det här att liksom, det ska ner igen och det börjar bli stabilt. Och för oss är det ju genomsnittspriset för bolagen som är viktigt. Inte så att säga kortsiktiga toppar. Men jag tror nu blir det inte lika dramatiskt när vi går över 50 nästa gång att det är något stort som hänt, utan nu är det normalt. Och det är ju ganska fritt uppåt mot 60 och 65 som vi pratade om förut. Ja, timingfrågan är alltid lika svår och det är som vi har sett här, och det som är det viktiga är väl att allokera in och tänka till sin portföljstrategi och alltid ha en viss exponering mot det. Ja, och jag vet inte om man ska säga att den är svår, men den är helt beroende på vad politiker eller centralbankschefer säger och hur marknaden reagerar på vad de säger. Eller är programmerad att reagera. Och det gör det ju nästan omöjligt för oss att veta vad de kommer att säga just nu eller hitta på. Det är därför det blir svårt. Jag har faktiskt en fråga lite kopplad till det. Så om en större korrektion skulle inträffa, hur skulle fonderna påverka? Skulle vi göra någonting? Ändra någonting i fonderna? Där har vi ju en ganska tydlig strategi att det viktigaste är att fonderna är transparenta. Alltså innehaven på hemsidan till exempel. Att vi är alltid long only, fullinvesterade. Och poängen med det är att investeraren vet vad vi gör. Och sen har vi då någon investerare som inte tror på marknaden längre. Han börjar ju sälja såklart. Och sen har vi ett antal investerare som tror på marknaden, de är kvar. Så att det blir upp till investeraren att sälja eller inte sälja inför ett sånt läge. Vi vill inte tajma oss in och ur marknaden och bli en black box där inte investeraren vet vad vi gör. Utan vad vi gör är tydligt. Och sen så gillar man det eller inte. Ja, long only fond, vi är inne for the long run, så det kommer inte gå ut, det spelar liksom ingen roll. Nej. För vi vet, men det vi tror på är att marknaden kommer att vara mycket högre om några år. Så är det. Vi hoppar tillbaka till silver. Erik har länge pratat om att den verkliga drivkraften i priset kommer när det blir fysisk brist i silvret. Och vad är din känsla kring fysisk brist? Ja, det är ju en väldigt het fråga nu. Vad man ska tänka på är att vi har haft någon form av bristsymptom tidigare år på retail och återförsäljare har höjt premierna på mynt och småtacker. Sådana brister brukar som kylas av genom att det blir högre och högre premier på de här och sen så minskar köptrycket och så minskar problemet så att säga att det är slutsålt. Så den signalen är inte så jättestark. Men när vi får en fysisk brist från industrin, då blir det som när bilindustrin hade problem med halvledare. De kunde inte tillverka bilarna. De bilmärken som hade halvledare kunde tillverka. Det blev en otrolig skillnad mellan olika bolag inom bilindustrin. Och det är samma sak med silver. Du kan inte göra en bil utan silver. Och är det några bolag som har varit smarta och lagrat på sig silver medan andra inte har gjort det, då kommer de vd:arna som inte har gjort det få problem. Och när industrin börjar tävla om silvret och kanske även vill säkerställa sitt egna lager för att verkligen vara säkra. Och där priset på silvret inte, även om det går upp 2 gånger, 3 gånger, 4 gånger, så påverkar det inte bilens slutpris. Så de kommer ju betala vad som helst för att få silvret. För utan det kan de inte göra bilen. Det är den här elasticiteten som gör en fysisk brist på silver. Vi såg på kakao, alltså hur det gick upp. Det var ju på grund av skördeproblem och så där. Så är det mer strukturellt. Så får vi en fysisk brist, det går inte att starta nya gruvor. Det finns få silvergruvbolag som så att säga fokuserar på silver som kan ens försöka höja produktionen. Och då gissar jag att vi gör 100% på kort tid. Ja, lätt. Och det är väl... Ska alla vara glada som inte har hunnit in eller hunnit köpa tillräckligt mycket då, att det finns fortfarande chans att ta den. Men det kommer ju vara mer av en engångsresa det. Det har inte så mycket med hur mycket pengar som trycks och det monetära då, utan det är att man måste ha metallen helt enkelt. Vi går vidare. Vi har fått en fråga här lite på kristemat som vi var inne på förut. Om det skulle bli någon typ av finanskris, kan banker göra någon typ av bail-in eller låsa alla konton så att när man en vecka senare så har liksom 50% försvunnit eller något i den stilen. Och spelar någon roll vart man till exempel har sitt kapital och sina fonder, vilka plattformar eller hur ser säkerheten ut?
Ja, absolut så spelar det roll. Sen kan man ju säga så här. Tyvärr är det väl så att stater kan i slutändan göra vad som helst. Det har vi sett genom historien. Så det finns ju egentligen, alltså om man går hela vägen så finns det inget skydd. Det är alltid bra att tänka sig för och ha liksom lite, alltid tänkt frågan, så hur långt man går och skydda sig eller kunna flytta på sig eller kunna leva utan i det vanliga systemet. Det är olika, men det är nog inte fel att tänka på det och det kommer nog hända och stater är inte, de är luriga. De kan ju hitta på engångsskatter och så vidare. Men om vi tittar på konton. Bankkonto är ju inte särskilt säkert. För det är ju inte så att man sätter in pengar på ett bankkonto. Utan man lånar pengar till banken. Och man får oftast nästan ingen ränta. Och det är det man kallar för risk. Alltså. Man tar en risk och man får ingen ränta. Man vill ju egentligen när man tar en risk få ränta. Annars är det ingen idé att ta en risk. Men när man sätter in pengar på ett bankkonto så lånar man pengar till banken rent legalt. När man köper en fond då ligger alla, som vi har ett förvaringsinstitut för fonderna som är SE-banken. Så alla fondens tillgångar ligger hos förvaringsinstitutet. Så de ligger inte hos AUAG, det ligger inte hos AIF, vårt fondbolag eller någon annan. Men det här SEB, det är inte samma som SEB, banken SEB. Utan förvaringsinstitutet är skilt från banken. Så alla aktörer runt fonderna i sig kan gå i konkurs. Och aktierna tillhör fondandelsägarna. Så där har man ingen sån risk på att någon partner i kedjan skulle försvinna och gå omkull. Och även om det är så att säga förvaringsinstitutsbanken. Så fonder har det bästa skydd man kan ha. Sen finns det ju en risk att bolagen i fonderna, något bolag där kan ju gå i konkurs eller få problem, gå upp och ner i värde. Men fondkonstruktionen, så jag brukar säga att får vi en riktig bankkris, man behöver inte flytta pengar till olika banker för att utnyttja någon insättningsgaranti, utan vill man ha något säkert så köper man den absolut kortaste räntefonden. Då kan man ha hur mycket pengar som helst och slippa så att säga den frågan att ha för mycket på kontot. Ja, insättningsgarantin, det är ju en annan. Ja, den är ju bara en chimär om små banker går omkull. Om det är Carnegie Bank eller ICA-banken eller något sånt. Om det är ett systembank så finns ju inte pengar. 3% finns ju av de pengar man garanterar. Så hur ska man... Då får man ju trycka pengar, så då kan man ju lösa det. Riksbanken hade ju det. Jag skrev till dem. De gjorde ju en jättemiss i början. De hade ju en garanti i euro. Så hade kronan gått åt skogen och så hade man ju fått då trycka hur mycket som helst för att köpa. Alltså, nu har de ju ändrat så att det är kronor då, samma valuta som man trycker. Ja, det kan lite mardröm. Men det var en farlig konstruktion. I alla fall teoretiskt. Vi hoppar tillbaka in i frågebatteriet här. Ja, mycket frågor kvar. Det börjar komma många i chatten också. Hur går handeln i silver egentligen till? Vi ser stora volymer just nu, men vilka av dessa affärer påverkar faktiskt det pris som gruvorna får ut? Och vad påverkar inte? Det var en omfattande fråga. Det finns en del, jag vet inte om jag försöker förstå frågan rätt, men det finns ju många intressanta aspekter när man tittar på, det finns så mycket silver, men hur mycket silver är egentligen tillgängligt och hur mycket påverkar den här lilla massan silver som är tillgängligt priset? Alltså det kan ju finnas reserver ovanför grund som man säger, men det är kanske jag som äger det i en så kallad ETC, jag vill inte sälja det. Så det silvret finns ju där, men det är inte till salu. Eller inte till salu förrän det gått 10 gånger. Så det är jätteintressant hur mycket silver finns och hur det påverkas. Och det är lite av det som vi har problemet med COMEX-marknaden, den amerikanska råvarubörsen, där man då hanterar något som inte har liksom med fysiskt silver att göra. Och där man då rör enorma volymer och att de stora volymerna påverkar priset på den verkliga fysiska råvaran. Så att, det är en ganska komplex materia. Och tittar man på bolagen, som sagt, jag hörde ryktesvis senast när vi var på mässan i Stockholm från några bolag att Kina vill direktköpa från dem. Alltså inte via marknaden. Det är högre pris än marknaden, men liksom för att säkerställa att de får leverans. Så att det kommer en del intressanta signaler. Min stora dröm är ju att bolagen blir just
price makers och inte price takers. Det vill säga att det är de som vi säljer till det här priset ändå. Nu är de inte det. Men Apple är det. De säger vad telefonen kostar. Medan gruvbolagen tar det pris som marknaden visar. Och vad vi se för indikatorer för att ta oss dit? Eller vad är det som... Jag tycker alltså vi har sett några bolag som istället för att ha dollar på sina balansräkningar då inte säljer allt silver. Om de tycker silverpriset är alldeles för lågt. First Majestic gjorde det till exempel. Att man liksom behöll silvret istället ett tag tills man tycker priset är tillräckligt högt. Det är kanske fler bolag som gör det. Eller det här som sagt att länder som Kina vill köpa direkt och betala, inte för att få rabatt utan för att de gärna betala en premie för att säkerställa att det är de som får silvret. Så jag skulle säga att det rör sig i den frågan. Så det är en intressant fråga men det finns inga exakta svar just nu. Nej. Vi var nu lite på Comex och hur det fungerar. Så hur ser mixen ut mellan olika typer av investerare på lång- och kortsidan i silver? Och hur har det utvecklats det senaste? Väldigt kort Comex. Alltså den goda idén med Comex, alltså en råvarubörs, det var ju att producenter, om det var jordbruks-, livsmedel eller metaller, att de skulle kunna hedga sig och få en säker inkomstnivå för de vet om sina kostnader och få stabil ekonomi. Det var liksom en god tanke. Men i och med att bolagen gjorde detta runt 2000, guldpriset gick upp jättemycket och de tjänade inte de pengar de skulle ha gjort om de inte hade hedgat. Och det tyckte ju aktieägarna var en total katastrof och ledningen fick mycket stryk. Så sen dess hedgar inte bolagen, de använder inte detta fenomen Comex. Utan vad som har hänt är att de här större affärsbankerna, men vänta nu Comex, det här systemet kan vi ju använda för att göra lite affärer och tjäna pengar på som vi pratade om i början. Så man ska säga att det blir lite av ett kasino, lite riggat kasino. Och det vi såg nu i det som hände nedgången, alltså nedtagningen av silverpriset, där blev ju det väldigt aktuellt. Just det som frågan är inne på, hur ser sammansättningen ut? För i princip är det ett nollsummespel mellan långa och korta positioner. Men de korta positionerna tas av de stora affärsbanker, eventuellt några större hedgefonder eller någonting liknande affärsbanker. Men alltså de långa positionerna oftast är investerare, om det är retail eller om det är men mindre aktörer. Och när man gör den här fulingen med marginalhöjningarna som teoretiskt egentligen är bra på ett sätt, för man vill ju ta ut spelare som ligger med hävstång och kanske på ett onödigt snabbt sätt driver upp priset för att de spekulerar eller momentumhandlare och så vidare. De vill vi egentligen, vi som är inne för the long run, vi vill ju inte ha med dem. Vi vill ju ha en bra prisutveckling som är äkta. Men de kommer in i marknaden när det går upp, för de blir sugna. Det här går ju upp så att här går vi in och gamlar. Men då när man höjer marginalkraven plötsligt när det gått upp för mycket. De här mindre spelarna som är på den långa sidan, de har inte resurserna att täcka sina marginaler. Vilket gör att de säljer. Det drabbar ju egentligen de korta lika mycket. Men de här stora affärsbankerna, de har ju hur mycket marginal, alltså de kan ju täcka alla marginaler. Vilket gör att de behöver inte ta ut sin. Och då blir det en försäljning av de långa. Men det som är intressant är ju att när de säljer så är det ju någon som köper sen. Och det är ju de här commercials som satt igång den här spinnen. Så att de har gjort det länge och de har fått betala böter för det. Tyvärr har de bara fått betala böter för själva spoofingen när de inleder den här spinnen. Och inte för det, så det är mer kriminella då, där man borde förlora sina tillstånd. Men stora banker förlorar inte tillstånd. Det har vi sett i alla länder. Hur går mekanismen till när de tar sig ur sina korta positioner? Oftast, de vet ju hur de här momentumfonderna är programmerade och algoritmerna är programmerade. Och de vet ju när de kommer börja sälja. Om det är när priset går under ett 20-dagarsnitt, 50-dagarsnitt eller 200-dagarsnitt eller någon annan sån mekanism, så vet de ju om det. Och ett enkelt, alltså det de gör är ju spoofing, det vill säga att de skickar ut en enorm säljorder, en illikvid del av marknaden. Priserna sjunker väldigt kraftigt, väldigt snabbt. Och det sätter igång algoritmerna i de här momentumdrivna fonderna att sälja. Och sälja, och då kanske då svaga händer inom retail som har köpt för sent eller de här som har spekulerat säljer också. Priset går ner ännu mer. Och då köper de tillbaka sina korta positioner. Och så tjänar de det och så kan de göra, på engelska säger de rinse and repeat, alltså de kör det här många gånger. JP Morgan gjorde ju det sen de tog över Bear Stearns 2009 där svängen. Jag vet inte, de gjorde det x antal gånger varje år.
under många år och gjorde aldrig en förlust på det här spelet. Så de tjänar inte enormt mycket, men de tjänar ju pengar varje gång. Sen fick de ju stora böter och har blivit lite mer försiktiga. Så att, när det här försvinner, och det gör det vid en fysisk brist, så kommer de knäckas, de korta. Då hjälper det inte att de kan täcka sina marginaler, för då går priset rätt upp. Då är de rökta, och då kommer vi få se en extra bonus att de är korta. För är de korta och måste köpa tillbaka, så blir de ju en köpkraft som driver priset ännu högre. Så det är som en våtfilt. Ja, men den är spännande. Alltså att den som får vara med och är investerad innan det där smäller till kommer göra mycket pengar på det. Så jag ser det som en spännande sak också. Även om den är lite tråkig då. Och den är segdragen, men det kommer bli en kul bonus när det väl släpper. Vi går vidare. Angående de stora nedgångarna då, 19-21 oktober, det som vi såg här veckan. Hur länge varar typiskt sett den typen av effekter? Och referera lite till inlägget vi gjorde med Ed Steers text kring detta. Man kan väl säga så här, så mycket har det inte gått ner som något har gått ner 10%, 15%. I stora, om vi kallar det fortfarande ändå en bullmarknad, så har man också de största nedgångarna. Och det ser vi över tidigare historier, så att nedgångar på 10-15% är inte något konstigt. Och i den bästa av världar så är det en volatilitet som man kan använda för att egentligen få ännu mer avkastning i slutändan. Det som är intressant att se, det är ju att de som är smarta i nedgångarna, som i Asien, de köper ju på nedgångar. Men de gör ofta så att de väntar lite, för de vill se hur mycket det går ner. Så man får liksom inte riktigt hjälp av deras smarta köp direkt. Alltså på första dagen eller andra dagen eller tredje dagen. Utan de väntar lite och ser hur mycket kan vi få ner priset. För de är glada om priset går ner, för då kan de köpa mer. Alltså, vi som är fullinvesterade, vi blir ju alltid ledsna när priset går ner. Men de som inte är det, de ser ju varje nedgång som ett köptillfälle och är glada. Även om de äger om det går ner, men de kan ju köpa ännu mer när det går ner. Så att det är lite beroende på hur man har sitt mindset när man ser de här gångerna. Skulle vi få en total genomklappning och ner mer, då pratar vi om något annat. Men varför skulle vi få det? Fundamenta är där. Nu har vi blivit av med många svaga händer, de här momentumhandlarna. Vi får se om de kan driva ner priset. Det som är lurigt ibland är ju när de här, som vi sa innan, 50-dagarssnitten, 200-dagarssnitten, guld och silver har ju varit långt över dem. Får man en nedgång som börjar närma sig dem och man kan få igång en ny, ytterligare en säljvåg, då kan det liksom det spinna på den ena, liksom, att det går vidare och går vidare. Så att man brukar ju man ska vara lite försiktig när man ser att de här, successivt kommer de i kapp. Det brukar vara en bra timing för de som vill skaka marknaden att få priset under det här, för då går ännu mer så att säga programmerade fonder in och säljer. Så att där ska man nog vara lite försiktig när vi närmar oss där. Tillgångar som går paraboliskt blir ett enkelt target. Ja, det var någon som sa det, att även bolagen som får in så här korta hedgefonder som vill in. Vi såg väl det på Aja sist här och några bolag till. Och det är att de riktar ju gärna sig in på de saker som gått upp väldigt mycket. För någonstans så finns det ju att det har gått upp för mycket och att här kan vi skaka trädet. Och som sagt, det finns en hel del svaga händer när något har gått upp mycket, de som bara följer med priset. Så det är inte helt ologiskt det de gör. Och vi får inte glömma vad vi vill säga, vad jag tror, det är ju att någon köper, alltså varje gång någon säljer, priset går ner, så det är någon som köper. Vem är det som köper? Troligen är det starkare händer som tror på det långsiktigt. Och det gör ju att efter det här så har vi en sundare, starkare ägarkrets som kommer att vara med priset uppåt. Ja, det är hälsosamt att skaka ur även de som bara... Sen är det tråkigt att det sker och det gör att liksom, det är lite läskigt. Är det. Ja, det är många som har, om vi kollar på antalet investerare på Avanza-Nord, så är det många som har hittat till fonderna de senaste månaderna och det är väldigt kul. Och det är inte många som har sålt. Antalet är fortfarande väldigt många, över 60 000 har vi räknat det till ungefär. Och vi ligger fortfarande på väldigt höga nivåer, så trots detta så är det ju faktiskt väldigt många som har is i magen och liksom kör igenom även. Men det är det, och sen så är ju fortfarande både guld och silver väldigt underägt. Alltså det finns väldigt mycket potential till nya pengar.
Och det kommer en ny våg av köpare. Alltså det vi har sett här som har drivit priset, det är också att nu har ju västerländska investerare via ETF börjat investera. I uppgångarna innan dess så var de inte med. Det var ju centralbanker och Asien som köpte. Nu har de ju kommit in och de har ju fortfarande en del krut kvar. Det är ju viktigt att det finns köpkraft kvar. Eller att som vi pratar om den här rotationen. När börjar man tycka att techbolagen liksom, eller räntorna, vi vill in i något annat. Vi vill ha mer guld som en del storbanker då rekommenderar. Ja, och kollar man på institutionellt kapital och professionella investerare så är det ju totalt underägt. Ja, och underägt är ju från ett investerarperspektiv en bra, när något är övervägt, det är ju en risk. Så att det är ju fortfarande väldigt underägt och så jag ser det som... Ja, för kollar man graferna så visst kortsiktigt kunde man se att det var överköpt. Men kollar man på makro, det stora hela, många som har i sina portföljer, så är det fortfarande väldigt underägt jämfört med många andra tillgångar. Ja. Och nu väldigt snabbt så kommer ju även, alltså, nu är inte överköpt och överägt samma sak, men alltså det överköpta läget gick ju snabbt till alltså, översålt. Så att även de bitarna är ju borta. Vi slänger in den här klassiska frågan som också kommer ofta, men den är lite kul. Vad tror Erik på teknisk analys? Inte alls. Nej, men så här är det. Det är ju fundamenta som styr världen över tid. Sen har ju teknisk analys blivit så stort och så många som följer det, så någonstans så börjar ju det driva priset. Och lite som vi sa, de här 50-dagarsnitten, 200-dagarsnitten. Vissa vill bara köpa det som är över 200 dagar och så vidare. Så det påverkar ju till slut priset och blir väl sin egen sanning då. Men det vore ju konstigt om världen drevs ut av charts och grafer. Och inte av bolag som, eller liksom efterfrågan på olika produkter. Jag tänker att vi går vidare till nästa topic. Lite mer snacka gruvbolag. Hur ser ni på politisk risk i gruvsektorn? Finns risken att vissa gruvor kan förstatligas? I så fall i vilka regioner och vid vilka förutsättningar? Ja, mycket bra fråga igen. Vi körde igång 2019. Vi hade med jurisdiktionsfrågan och direkt på kartan vilka länder vi inte vill investera i. Vilket visar sig väldigt bra att vi har haft med det hela tiden. Det var det ju lite svåra länder i Afrika eller liksom Kina eller inte och så vidare. Det var ju mer liksom utifrån den biten, eller hur mycket korruption är det i de olika länderna. Nu ser vi ju hur länderna kämpar om metaller eller värde i metallerna och tekniska metaller eller guld som värde. Så den frågan har blivit ännu mycket större, och med de krig vi har och så vidare och sanktioner. Så att absolut en fråga som var stor för 5-6 år sedan, men nu då har blivit ännu större. Så att här måste man ju vara med i matchen. Det är ju ingenting man någonsin kan skydda sig mot hela tiden. Därav är det viktigt att vara i rätt jurisdiktioner och även ha kanske då fördel med en fond, just att man har som äger 30 bolag och inte kanske 3 bolag, och så råkar just det bolaget man äger bli drabbat. Men vad är säkert? Det är väldigt svårt. Alltså man skulle vilja säga att generellt sett så är ju ändå USA och Kanada och Australien ganska säkra jurisdiktioner politiskt. Man kan ju säga att Sverige är ganska säkert. Men det kommer ju bara nu då att även Finland skulle ställa till det för gruvbolagen i Finland genom att höja skatten på bolagen. Och kanske då inte göra det lönsamt och våga, innan det blir riktigt lönsamt, sätta igång något. Så att jag tror en del bolag eller länder då kommer att se att här kan vi kanske fixa lite enkla pengar. Men de kommer förstöra hela driften, fortsatta satsningar i landet. Så det kommer ju vara länder som egentligen gör bort sig långsiktigt. Och så får man ju hoppas att länder då tänker till att det är inte bra att göra bort sig långsiktigt. Men politiker är politiker, makthavare är makthavare, så att ibland tänker de ju inte rätt. Utan gör fel och tänker kortsiktigt. Men det är ju väldigt farligt att göra det och inte få bolag att investera i det landet, även om man då kanske kan plocka hem lite pengar tillfälligt. Så det, vi får hoppas, men det gäller att vara på tårna, lyssna, örat mot rälsen, försöka se är det någon jurisdiktion som börjar bli lite knepig. Ja, det är väl det kortsiktiga tänkandet som har lett oss till där vi är idag, att vi inte har våra materialflöden säkrade i västvärlden.
att vi är beroende av Kina. Nej, och sen är det ju alla länder och det går rykten. Men det är inte alltid heller vad som skrivs i media som är sant. Alltså man sa, jag har sett många bolag som blivit utsatta i något land i Sydamerika. Men sen när de pratar om det så tyckte de egentligen den här regeln bra. Vi kanske betalar lite mer skatt, inte mycket men lite mer. Men de här reglerna tar bort oseriösa aktörer. Så vi får egentligen mer utrymme som en seriös aktör. Och mer volymer och egentligen tjäna pengar på detta. Som man medialt skulle kunna göra som en negativ spin. Men vi har även sett i andra länder man säger att nu ska det bli dåligt i Mexiko. Men egentligen är den nya ledningen i Mexiko har varit bättre än den gamla. Och det trodde man inte. Så att, det är inte alltid som man läser i rubrikerna heller. Ja. Så om man bara ska, vilka tecken ska man hålla utkik efter som småsparare för att kolla på riskbilden i världen? Vad är det som gör att det kan bara bli osäkrare för gruvor? Liksom populism eller att det blir vänstervridet eller några andra faktorer som man ska kolla på? Alltså politiker vill ju samla enkla poäng. De vill få in pengar till sin statskassa. Men tittar man nu på ändå det land som är nummer 1 i världen när det gäller ekonomi och storlek så det är USA. Och där är det ju snarare så att det de gör med tariffer är inte särskilt bra. Det hade ju Reagan rätt. Alltså att tariffer gör våra företag långsiktigt sämre om man skyddar dem med tariffer. Vilket då är väldigt intelligent tänkt och sagt. Nu gör man tariffer ändå så det är sådär. Men man satsar ju mycket och vill äga i gruvbolagen. Alltså vara med i det och ge dem pengar till och med. Göra det enklare, göra det snabbare. Så några länder går ju den andra vägen att vi måste få fart på det här. Vi måste ju göra det lättare för bolagen och göra det attraktivare för bolagen. För i slutändan så måste vi ha de här metallerna också. Liksom, stryper vi dem så kommer vi inte ha några metaller. Och Trump visar ju tydligt att allt annat han håller på med men att USA vill ha metallerna. Det är därför de vill ha Kanada som metaller. De vill ha Mexiko som metaller. De vill ha Grönland som metaller. Han vill ha Ukrainas metaller. Han vill ha Kongos metaller. Nu vill han liksom ha Kina så det måste han ha. Så att, och Australien gjorde han ju affär med också. Så att, det kommer alltid finnas dumma ledare och mer smarta ledare. Och det blev en deal med Kina också gällande de sällsynta jordartsmetallerna. Ja, det var väl den 5:e gången. Så vi vet ja, inte. Vi får se att de gjorde inget gemensamt statement. Nej. Vilket visar på att de kanske inte var så överens som man säger. Men det är ju alltid fantastiska möten. Extraordinary. Ändrar sig. Verkligheten är en annan sak. Hur är AIAG positionerat mot rare earths eller sällsynta jordartsmetaller? Det är ju absolut då i vår fond Essential Metals som har växt till sig riktigt bra nu. Det är där vi har Essential, alltså det är där vi har rare earths eller jordartsmetaller. Vi har tittat på vilka bolag vi kan ha. När vi startade fonden så fanns det av de 10 största bolagen då så var 8 bolag kinesiska. Vi som inte kan eller vill investera i. Och 2 bolag australiensiska bolag. Vilket vi har varit investerade i hela tiden. Sen tittade vi på ett amerikanskt som vi tyckte var intressant. Men de hade inte så bra så att säga när det gäller en del saker som vi tittar på som inte funkade då. Så det kan väl bli kanske ytterligare något bolag. Men 2-3 bolag, alltså 8-12%. Sen är det flera av de andra bolagen i Essential Metals som också har börjat kika på det. Ja, kika på det och även får fram en hel del. Men det kanske inte är deras huvudspår då. Mer stabila, stora bolag. 8-12% kan man nog säga. Ja, lägger man till de här andra bolagen så är det säkert 15% ska jag säga. Och för det är faktiskt ett topic jag har nördat ner oss i lite extra det senaste och skrivit en artikel om. Finns på hemsidan och handlar om där hur Kina blev dominerande inom det här området. Och idag kan man säga att de har 60% av världens mining och 80% av världens refining av dessa. Så det är det de använder som i den politiska maktkampen nu då. Bland annat med Trump. Så det är väldigt, väldigt spännande område. Spännande metaller. Så där hittar ni på i vårt research center helt enkelt. Sen är ju det, alltså, vi känner ju liksom, guld är liksom ganska enkelt att investera i, silver är väl relativt enkelt att investera i, koppar känns väldigt enkelt, alltså med efterfrågan på elektrifiering och överallt hur liksom koppar behövs.
Sen blir det ju alltid lite svårare och svårare. Alltså tar vi något som litium i batterier. Det går upp 800% och sen går det ner, jag ska inte säga som Trump att det går ner 700%, men det går ner 70%. Alltså, och rör sig på det sättet, alltså väldigt volatilt. Och särskilt om man tar även jordartsmetaller kan också röra sig, precis som litium, för det är kanske inte så svårt att utvinna eller ta fram. Och när priset går upp mycket, då sätter många igång för att det går ganska lätt. Då sjunker priset på marknaden, tror att det kommer komma mycket mer av den här metallen till marknaden. Sen visar det sig att de här som sa att de skulle göra det inte gör det och så går priset upp igen. Alltså det blir ju väldigt svårt att försöka hitta rätt där. Det blir lite en annan dynamik jämförelse med guld och silver som faktiskt är svårt att hitta också. Svårt att hitta, svårt att starta nytt och behöver verkligen gräva djupt och så där. Så att, det är väl svårigheten, även om de är väldigt spännande. Mm. Vi har 10 minuter kvar innan vi switchar till engelska. Och en hel del frågor kvar. Men fortsätt ställa frågor. Vi har 40 minuter kvar så det kommer finnas tid att besvara dem. Jag tänker att vi hoppar in på lite frågor om vad... Det har fått många frågor direkt till dig, Erik, om lite tankar och idéer här. Så en som skriver så här då. Om du vågar vara lite fräck, finns det någon annan svensk fondförvaltare som du skulle säga världen är eloge som kan då också skapa fonder som både fungerar men och inte rör sig som index? Jag vill tolka det som att liksom göra någonting så pass unikt som vi har skapat här då. Några andra, vi sticker ut lite med att vi är så nischade och har vårt eget område. Ja, jag ska ta till med den frågan för jag tyckte det var en bra fråga. Jag ska ju säga så här att jag tror att de flesta fondförvaltarna är bra och duktiga i sig. Men det jag tror som sticker ut för oss att det är inte bara att vi pratar om ett case, alltså vi pratar utifrån hjärtat, eller vi skulle aldrig tillrättalägga någonting. Jag har varit på olika poddar och vi säger saker kanske lite annorlunda, för vi säger dem, jag ska inte säga från kunskap och erfarenhet, men också från hjärtat, alltså det går hela vägen. Och det är kanske där man ser att jag vet inte om för att man inte vågar eller vill, eller liksom man gör det bara som en profession. Jag är bara en professionell förvaltare och jag uttalar mig bara som, och det kan ju vara väldigt korrekt och bra, men det är svårt kanske att sticka ut, eller han är inte att sticka ut, men att liksom ta till sig. Står den här personen bakom det här 1000%? Och det hoppas jag att alla känner att vi gör eller jag gör. Eller ja, om det blir så, om det känns så. Det är bra. Det är egentligen inte därför, det är inte därför vi gör det heller, men alltså, det är bara så, jag kan inte tänka mig något annat. Och det kanske är risken om någon är en väldigt professionell förvaltare och bara ser det som sitt jobb. Att man kanske inte liksom sätter allt bakom det man gör och säger. Alltså det blir fortfarande bra, men kanske inte riktigt så vast. Men jag ska se om jag kan tänka på några namn. Ja, det är en väldigt bra fråga. Och särskilt intressant att hitta tillgångar som inte är korrelerade med den vanliga börsen. Var du med i IT-kraschen runt år 2000? Ser du i så fall några likheter eller olikheter med rörelserna runt krypto, råvaror, AUAG, Magnificent Seven? Jag har ju själv varit med om några krascher. 92 hade vi ju fastighetskraschen också. Det ska man inte glömma. Många fick lämna hem. Och sen IT-kraschen. När Ericsson var ju, tror jag, 30 eller 35% av Sveriges index. Då. Och så gick Ericsson ner drygt 95%. Och var ett väldigt välskött, stabilt bolag. Så att mycket kan hända om man tittar bakåt i tiden. Nu har vi ju fått system där man går in och försöker liksom på whatever it takes rädda systemet. Det får inte göra ont. Så troligen blir liksom grejen att när det händer så kommer man trycka så enormt mycket pengar för att det inte ska hända så mycket. Vilket i och för sig då inte är någon nackdel för oss och våra fonder. Men då var det, alltså man gjorde räddningar då. De syns inte på de här graferna längre, för de var enormt stora då tyckte man. Men alltså jämfört med vad man gjorde under finanskrisen och vad man har gjort efter finanskrisen så syns inte den här lilla blippen av räddningar på Feds balansräkningar och så vidare. Så att
Det var lite hårdare tider. Man tillät lite mer att det fick ha sin run. Liksom, att saker gick i konkurs och det small och så vidare. Nu vill man inte. Nu är det så mycket som hänger i vartannat. Så när någonting börjar krascha så är det nästa. Så man försöker liksom backstoppa allting. Och så pantsätter man också skattebetalare för att skydda systemet. Som vi var inne på lite innan. Men frågan var lite mer också. Det var AUAG och... Ja, liksom hur dynamiken nu då med krypto fanns ju inte på IT-kraschen. Och liksom hur ser du några likheter och olikheter mellan vad som skedde då och vad som ledde upp till kraschen? Ja, alltså det som är intressant nu, alltså dels ser vi ju att vi har fått otrolig vikt alltså av de här 3 största bolagen. Alltså vi pratar 30, 39, alltså 38%. Jag hör siffror som är att liksom av Nasdaq så är det som 3 bolag väger snart, inte hälften, men väldigt stor del av hela Nasdaq. Och ju större de blir, ju mer köper ju alla index i de här bolagen. De bara fortsätter att gå upp. Går de upp så blir de ännu större del av index. Det här är ju en snöboll. Hur kommer den fungera åt andra hållet när det reverserar en dag? Om det någonsin gör det, eller ska de vara hela Nasdaq? Eller det här är väldigt intressant. Det har ju varit intressant med hela de här köpen när man köper mer och mer av samma bolag och inte på grund av att de går bra eller inte. Sen ser vi ett annat fenomen som är lite läskigt om man tittar så historiskt, och det är ju att när bolag börjar köpa saker av varandra, man ger pengar till varandra. Om du köper mina varor och så köper jag av dig och så köper jag av dig, och sen så är det liksom samma pengar som går runt, fast det ser ut som att alla tjänar pengar. Och inom OpenAI och Microsoft och alla av Google och alltså här, man ser ju jag är inte expert på dem, men när man börjar se sånt, alltså financial engineering på olika sätt, det är ju ett varningstecken på att här kommer någonting hända. Och man ser att några av de större ägarna ändå säljer en del och börjar säkerställa sina tillgångar i annat också under tiden. Man ser liksom, nu tror inte jag på krypto på något sätt. Det enda som är intressant är att man kanske ifrågasätter fiatvalutor då. Men man ser ju att nu börjar de också köpa guld för att säkerställa lite pengar. Så att även om deras grejer kraschar så sitter de med en del guld. Så det finns en del varningstecken där ute, ska jag säga. Nu ska vi se, 3 minuter kvar. Vi kanske hinner en fråga till innan vi switchar. Vi plockar gold to oil ratio. Vad tycker du om den? Säger den något? Ja, alltså, den är ju intressant. Alltså, guldpriset i sig, det är ju det vad våra guldgruvbolag tjänar pengar på. Och olja är ju en kostnad för dem. En del har de gått över på annan energi då, men det är ändå så att olja är en kostnad för dem. Så att ett högt guldpris och ett lågt oljepris är ju väldigt bra för våra bolag som vi äger. Sen om man ska använda den för någon form av taktisk handling eller säga att olja är billigt och bra att investera istället för guld, skulle man kanske kunna säga, men jag tror inte att det är ingenting som säger att det inte guld och olja går upp tillsammans eller ner tillsammans. Så de har ingen motsats på det sättet. Sen är olja svårt nu, särskilt när vi då har krigssituationer eller när Ryssland är en så stor oljeproducent. Och det senaste så är det ju det USA liksom vill trycka till Ryssland på. Problemet är ju bara att amerikansk fracking, som har gjort dem till världens största oljeproducent, inte är inte lönsamt på de här nivåerna. Och de här bolagen som gör det har inte pengar och kassa att driva det med förlust. Så frågan är vem som knäcks först. Så det är svårt att köra med för låga oljepriser för världen. Men det är väldigt politiskt och väldigt styrt utifrån de här maktfrågorna, vilket gör det svårt. Vi kör en sista fråga på svenska. Ja. Och vi var lite inne på det då med energi, uran. Det är någonting vi har i Essential Metals. Hur ser vi på det? Och kärnkraft framåt? Ja, men vi, som även i Essential Metals också i Precious Green, så är det ju liksom, vi tror på energi, vi är väldigt fokuserade på energi och energimetallerna. Och de 2 energikällor som vi satsar på i fonderna, i Essential Metals och Precious Green, är solenergi och kärnkraft. Punkt. Vi, alltså
inte vind, inte vatten, inte olja, inte kol, inte gas. Det är inte våra grejer, utan solenergi och kärnkraft. Det är de två områden vi fokuserar på. Och kärnkraft är extremt intressant och egentligen är det väl teoretiskt, som vi ska säga, enda räddningen som jag tror på för att rädda systemet som systemet har. Klara sig ur det här. Vi klarar inte via tillväxt, vi kan inte spara oss ur det här. Vi kan inte liksom, skuldförlåtelse funkar inte, för då går alla andra i konkurs som har lånat ut pengar, funkar inte heller. För mig är liksom kanske det enda sista chansen, det är ju att skapa så mycket energi så att den är så billig. Det får ju länderna vara bakom. Och att vi får oändlig energi och att det driver mänsklig tillväxt. Någonting sånt på 10 sekunder. Men, och där tror jag att kärnkraft, egentligen var ju min dröm att vi kunde investera oss, att man satsade på torium som egentligen har lite mindre risk än uran. Men det tar väl ett tag innan. Det är svårt att konkurrera ut kärnkraften nu, för de har kommit så långt i kärnkraftverkets produktion och kostnader. Så toriumreaktorer är ju lite annorlunda, så det är lite svårare, men det är ju den egentligen man skulle ha gjort. Men man ville ju göra kärnvapen på den tiden när man startade med uran. Och då blev det ju uran man fokuserade på. Now we switch to English. Oh. And say welcome to our international audience. I will try to, you can still ask your questions in Swedish, but preferably English, so I don't have to translate them directly. But we'll continue with the Q&A, so feel free to ask questions in the chat. And I thought we could continue to discuss energy a bit while we're at it. And what you can see when you look at history is that the growth in the world is very correlated to how cheap energy is. How cheap and how much? Yes. And that's why I thought, as we said before, maybe one of the few solutions that could help us get out of this debt cycle, debt problems, is that we maybe could produce so much energy. But it has to be in a smart way, because if you make it so cheap, you cannot have companies doing it, because they don't make any profits. So it has to be, I don't like state-owned things, but it should be like it's the only thing that states do. They have one responsibility: create as much energy as possible, even with a loss. That's like, but state-owned things, I mean, that's something you have to. Yeah, like China, they showed that it works. They are building so much nuclear power, like it's a lot more than the rest of the world combined. Yeah, and solar. And solar as well. So I think that's one of the. I mean, now we have the trade wars and China, US, and so on. But the thing where China really is doing it correct or good for them in the long run, or in the coming 5-10 years, maybe not now is so much, but for the 5, 10, 20 years, is that they produce so much more energy. And I think that's the big power they will have. Maybe that would make them number one. Yeah, that actually shifted a few years ago. Like the US had a lot cheaper energy, like in the early 2000s, and now China has more than double the capacity of so much energy. US. It goes like this. So I think, that shows what you can do when you have state-backed efforts like that. Another thing I want to say, I see the gold and silver price goes up as we have this AUAG Live, and I can see maybe it's because of the AUAG Live. Everybody's in buying. So. Everybody's buying. Green numbers today. Green numbers. So that actually takes us to the question here: gold or silver? What to buy? If you can only pick one. Silver. Always. Next one. No, if you're in it for the returns in the long run, silver is the play. Yeah, I think if everybody has been with us for some time, they know that answer. always the same. But yeah, silver has the upside. Maybe one day, I don't know. We've gotten a few questions here on India. From India, on India. On India. No, I don't think they're from India. That would be something. It was in the news the other day that in India you'll be able to use silver as a security. Collateral, yes. Collateral, yeah, I see 3 different things from India. It's not that it's our focus, because we cannot change whatever they do there.
but they have also created like ETFs that you can save. You don't have to buy the jewelry. It has been talked that the central bank should have silver also, not just gold, like in the old times, and that you can use it as collateral. India is very, very special, and there has also been things that where the government have not done so good things, that like they wanted to get people to sell, or so that the gold or silver goes into the banking system, to the financial system, so they get control. They have not been very happy that the citizens are holding it themselves. So I don't know how. I shouldn't say I don't trust, but I take it with like this when it comes in India. But they like and they understand the value of gold and silver. It's still rooted in the culture. Like in comparison so I trust the people. If the government are thinking something, I don't know, there's something they are have something in there in their back. All right. If we look at the funds lately, how has the daily in and outflows been? Are people buying the dip? Are they selling? How does it look? I mean, it has been a fantastic year with inflows. And I would say especially the last 2 months. But of course, with the dip, we saw a lot of people also now have been redeeming. Let's see. Today it was better. But there was like the last week, I think, we have to say that people have been redeeming. Still net inflows on all months this year. It's still a very good month. And we can see both more buying and selling, so it's a lot of rotation in the funds, which is. So it's not like in the end we see the net. If it's a net selling, net buying, it has been enormous buying, and the net selling we have seen. But we see on Avanza so much is selling, but we also see how much is bought. So there are buyers and sellers, and I think what we do see is the weak hands going out, and the strong hands are. Either you are fully invested, like you and me, we can't do anything, and then we see the ones that see this as an opportunity. They don't. They are invested, but they want to be more invested. Then this is an opportunity, because I saw all the complaints during when we were only going up. And people started to complain, there is no chance to buy, there's no chance to buy. And now they had a chance to buy. So I think, and these people or investors are strong investors, so they're good for us. Of course, we have some that have sold, but I think they were weak investors from the beginning, and maybe not. Every investor is good for us or important, but if they come in late and buy early or sell early, maybe they shouldn't have been there at all. They were not fit. You also have to have some form of mental strength. Silver bullet. Europe's riskiest fund. Either you have cool nerves or you buckle up. Otherwise you will probably. I think that's why a lot of people like the fund, because it's a ride. It's a ride. It's volatile. Is and you better like the ride or buckle up. And throw away the key. So in a market where commodity prices are going up, when do we, how do we reason when we change a holding in the funds? When is it overvalued? Why would we change it? I must say we are very, or rather inactive when it comes to changing companies because of this. We do it, but that's not the first thing for us. For us, it's the portfolio construction. To have, the companies have to be liquid on the stock so we can sell them easy, buy them easy. There's jurisdiction, the method composition. There are so many factors, and to create the fund to have the perfect, or not the perfect, but a good combination of the portfolio is the number one. Of course, and in every company we invest, we believe somehow in the company. And when we want to take in a new company, we have to throw one out. So the new one also has to really be better.
Now, of course, we have some disappointments in some companies, and there have been companies that we have not continued to take back to target weight. We've been really waiting with them for a long time before starting. But normally we buy when they go down, we buy, and when they go up a lot, we sell, we take some profits, which has been very good to have this ongoing rebalancing. I mean, that's one of the big services with a fund compared. I mean, if you invest in the companies alone, yourself, after some time, I mean, some are going up, some are going down, and the portfolio gets really, really weird. But I mean, we do the daily work to trim the positions, take some profits there, buy something cheap there. That's the normal procedure. That's the work. The big one to really take a new company in and throw one company out, because we don't add companies. Some funds do that. I mean, in the end, they have 70, 80, 200 companies. I mean, how do you know what you own if you have 200 holdings? I mean, it's impossible. Or even 70. Or we also don't like to have holdings with 0.1% or 0.05 that you see in some funds. I mean, why do you have it? So we have high conviction. So it takes a lot for us to change a company, and we also have to see if it's long-sighted, short-sighted, and if we have some drawdowns in one company, I mean, we already missed the chance to sell. I mean, if you want to make a profit, you have to sell, or make a good deal, you have to sell before the bad news are there. So to sell after the bad news, I mean, you don't really make it's not a good business. So it's our turnover is really low. I'm very focused on conviction. Good or bad, but one good thing for that is that the costs for the fund, the total cost is very, very low. And that's good for the investors and the returns. What does total cost mean? I mean, you have a management fee. A normal management fee is the 1.4%, which is already 25% lower than the largest fund company in the world in the same sector. So we are already a lot cheaper than them. And then you can see some other points on top of the management fee on the platforms normally. And is what you call the total cost. Yeah, the transaction costs. That's a transaction cost and some other costs. And the only cost that can be there for the fund. And I mean, we are at 3 points or 5 points. And we can see if some funds have 75 points. I don't know what they do. But I mean, that cost is less return for the investor. Yeah. And you can see all the portfolio updates that we do. They are posted on the website. And if you subscribe to our press releases, you will get an email, and you will also see them on Avanza, Nordnet in the what changes we are doing. All the changes in the portfolios. So it's published, and you can also see all the holdings in the funds, the complete portfolio on the fund page. Yeah. So it's very transparent and easy to find. Yeah, that's the way we want it. Let's continue. Let's talk BRICS. So there are rumors that they are preparing, like the BRICS countries are preparing some kind of gold-backed currency. Do you think they are, and how would that affect the price of gold and potentially silver, if there were? Yeah, it's a big question. That's like more on the detailed way, I think, because what is interesting now is that there is this law of money that actually bad money pushes good money away. Because and it sounds very strange, but the thing is, nobody wants to own bad money. So you always, if you get that in your hand, you buy something and give it to the next person, and you keep the good quality money by yourself. So in circulation, you get like the bad quality money more than the good money. And when something circulates a lot, you tend to get a lot of inflation in this kind of money, the bad money, because it's the velocity of this money is so fast, because it goes around, and you keep this money. And I mean, gold is the strongest money that you really keep here. But the dollar was as well strong, a real hard currency, number one hard currency. But what we see now with this debasement or distrust in the dollar, nobody really wants to own the dollar either. Or like the dollar is becoming more of a bad currency and that can put pressures on the US, on the inflation and everything, because the currency would go faster and faster around, because nobody wants to
keep it. But in old times, everybody wanted to keep it because it was the currency. If not gold, it was the dollar. So big change there. And of course, we see the BRICS that the US have weaponized the dollar. That's what happened. And they use it as the force, and they use it for sanctions, and now they force the Russian oil companies to sell their assets. If somebody does anything with them, they will get sanctions and so on. So it's a very strong weapon they have. The problem is when you have used it, a lot of people feel the pain, but who wants to use the dollar next time? Or I want to protect myself for this situation next time. And that's what the BRICS are doing. They are preparing not to be so vulnerable and not be so dependent on the US and the US dollar power. And of course, so US has an advantage now, but they are actually destroying their own power. And one symptom now is that the BRICS, they want to have their own system. They want to be able to transfer. They'd make their own. India buys oil in Chinese currencies or Russian. They're doing everything like this, and they want to build the currency system that they trust. And of course, that would probably be based on gold to some part. I don't know how much, but it will be something, and it will be probably not good for the US dollar, or actually the US dollar premium. There was a premium on the dollar because it was the most liquid, best, strongest currency, the one currency. And it's questioned. And it's questioned, and it's the US fault that it's being questioned. And it can be hard for the US to change or revert this process. It has started. It's just in the beginning. So it's very interesting. Which is the best fiat currency today? The thing is, the US dollar has always been the least bad currency, and to make it in a correct sentence. In the old times, we had the Swiss franc, but that's like just in people's memory that the Swiss franc is a strong currency. It was. But since the financial crisis, the Central Bank of Switzerland has become a hedge fund. They are gambling. They've been like the largest owner in Facebook. Central bank. They were selling Swiss franc to push it down, buying euro, dollar, and shares on the US stock exchange. Hasn't been a bad trade because they made money on that, but it's not what they should do. And this gambling can go the other way. So Switzerland is not the same Switzerland. So this old mantra that the Swiss franc is very strong, it's not. The dollar is losing it. And in yen, I don't know. We don't know what they do. So there is no strong currency. That's the way it is. Yeah, all of them are Once upon a time, there was. Yeah, everything is crashing against gold. Once a long time ago, when I did try to find, I was looking at Singapore. I did buy tried to get their currency to be really strong because they don't have any debt and so on. But I didn't make any money, so I quit it. It was better to buy gold in the end anyway. But that was a currency though. Yeah. So how can you clarify how the value of gold and silver is measured as you see it in charts often? It's often in US dollars, for example. How does that work? Actually, gold is gold. Yeah. The price of gold, it's the value of currencies that changes. It is priced in gold. All commodities, and of course that's the history of the US dollar as the reserve currency. So that will take time to change. And it doesn't matter if you buy gold in dollar or euro or Swedish krona or whatever. When you sell it, you will have the same amount of money, whatever currency you buy or sell in. So that doesn't really matter. Yeah, the trick is like if the dollar goes down, it looks like gold is going up, but in reality, gold is the one being stable and the dollar is the one crashing.
What is happening sometimes, of course, is that if it gets cheaper for a Chinese to buy, they will buy more, and the more buying power that they will affect the price. But that's a different mechanism. So there is no use to buy it in a different fiat currency. Yeah, the important thing, and this is you've taught me a long time ago, but is to always look at like 3 different. And that's very good, because I mean sometimes you see media, they say, oh, the Swedish krona is strong, it's going up, and then they compare with the US dollar, but then the euro is going up as much. So it's just that the dollar is weak. It's not the same thing. So to see that the Swedish krona is strong, I mean you have to see that it goes up against the dollar and the euro at the same time. Yeah. Then it's maybe the Swedish krona that is strong. So you always need 3 to do that. So that's very interesting. And also another problem is that, like media, they don't really know when they write this. Gold has gone up 60%, and then not even media knows this. They don't know. They write it's dollar, and then they compare with the fund, and it's in kroner. And then they just write. They don't know. They don't think. It's they don't one know. of the most common things we correct in articles. Come out. But it's how it is. That's the way it is. One day maybe everyone will know how currencies work. I'm not holding my breath on that one, but all right. We have a question about like how we get research. Like who can we trust? Like where do we go for good information about gold, silver, mining companies? Are we following anyone on YouTube or podcasts? I can start with mentioning 2 that I like. I listen to Macro Voices. I think that's a good macro podcast. They talk a lot about gold and global macro. And I like to listen to Rick Rule, for example. He's like been in the game for a long time and is very knowledgeable. But then there's what do you think, Eric? I mean, there are some experts. I like to listen to my heart. Yeah, that's a good one. Now, what I think is, I mean, I noticed that with not only young people, but what is very common is that people try to learn as much as possible. They read as much as possible. They listen as much as possible, and they think that the more I read and listen, the more I will know. And I think that's like a misconception, because what you need to do is to listen to something or read something, and then start to have a thought game. Okay, this and this I read. What can this lead to? What can happen? Make an idea. Okay, I think this and this will happen. Then maybe something else happens. But every time you read something, try yourself to think, what can this lead to? So you start to have your own thinking. And when this gets stronger and stronger, you don't get dependent on reading, believing. So I think that's, of course, reading, you need to read and listen, but the process to think and to evaluate, and not to think if it's good or right or wrong, but what can happen after this? What can happen after this? And even if you are wrong 100 times, the process will strengthen your own thinking. Yeah. And I think that's very, very important, because in the end, sometimes it doesn't really. I've seen so many people being right, or I think it's right, but I mean, if the timing is wrong, I mean, nobody will believe them, even if they were right. I mean, it's like The Big Short. Nobody believes that they're going to be right, and then suddenly they are right. I mean, so it's. I mean, should you have believed The Big Shorts when he was in trouble? So whom to trust? It's a difficult one. That's why it's so important to do this own thinking of any information. What can this lead to? Not if it's right, correct, or if it's what I believe. It's what can it lead to? What can? Yeah. It's a good learning to like trust your inner voice or compass. Yeah. I think I forgot to mention one person. That's you. I listen to you sometimes and discuss a lot of these things, and that's also. You know what? You know what you say to other people. Don't believe everything. Not everything. That's a good one. Yeah. So yeah, that's it's a good question. Let's continue. Thank you. Yeah. Yeah,
I've been reading a lot in my life, but I started to read less since you gave me that tip a few years ago. There's so much information out there, and there's so many people that are just talking their book and talking about things. So build your internal framework for how to build mental models. I think that's a better way to do it. How can this make a puzzle? Yeah. This here and this happens there and there. I mean, then you go. Yeah, that's the way. All right, so we got a new question here. What do we see in the horizon for gold and silver? Is what's going on now will the trend continue, or is this little blip we saw now, is that going to continue, or like the big trend going to continue? We answered it a bit before, but maybe we can go into a bit shorter. Yeah, of course, when sometimes you say a market is frothy, that you have too much momentum players, too much leverage players, too many weak hands. You need to get a correction so that the stronger hands buy to prepare for the next up leg. And we see no reason for that the prices are too high or so. I mean, we are believers, and that's because they print so much money and the more stimulus, more whatever coming, lower rates, QE. We haven't even spoken about the deficits they are building. I mean, how do you finance the deficits with more debt? US debt is going through the roof. So everything is there for higher prices. And what is interesting, I mean, we have a hard time to set the higher prices than the commercial banks, and they are not normally doing high prices for gold and silver. I mean, they are talking their book, and it's not gold and silver. And now their prices are not 4,000, they are 5,000, they are 6,000. So, I mean, if they are getting the message to their clients, and they start to buy and invest, I mean, the rotation of capital into the sector will be enormous, and that would push prices a lot. So, there are more factors to come to strengthen the prices and make them go much, much higher. I think, and even another thesis we have or are thinking about is it's not just a normal bull market for another 8 years. It's like the last eternal bull market, because they would print. And then let's see in 15 years when you can't print anymore what happens, but it would take some time and they will do whatever they can. So I don't see a real old-fashioned cyclical bull market going up there and going down there. It will go up there, and then something else. The definition of money will be maybe different, or definition of work that is like connected to money. So I think something bigger is happening this time. But so we don't have to be afraid. Yeah, there's a lot of upside left. What is you used to say is that a bull market of precious metals or the miners is like 600-700%? Normally in bull markets, the miners go up like 600-800%. And we have been strong this year, and there's a lot of room left, and I think we will outdo that. I mean, this year, our funds have outperformed the commodity with 2.7 times. 2.7 times the price of the commodity itself. So now, the margins, they are so strong for the miners. So that's the play where to be now. Some years ago, it was maybe in the commodity, but now it's in the companies, in the miners. We have 2 minutes and 2 more questions, one from the club and one from the chat. So here we go. There are rumors spreading that a lot of silver coins and silver bars are out of stock. Is that correct? And how is it something to do with that information? What can you do? Is it something that should do? As I said before in the Swedish version, when retail have problems to buy, it's a sign. Normally they always would have a lot of high premiums, so it's not the strongest sign for a strong silver price in the future. But when we see physical shortage for the industry, it's a very, very strong sign. And also the chaos in London not having the silver, and they solved that by getting some Chinese silver. And also what we see that they went short the big SLV silver ETF. And when you get short, you can take physical silver
and send it to London. So that like solved the situation for a while, but it will probably make it worse for December. And we see that will be a really big sign, the physical shortage for industry and in London. That will be a big bang. And it may happen this year in December. Let's see. It was close now. Yeah. Okay, we are almost out of time, but let's do one last question here. How does the outlook on war look like? Russia, Ukraine, and effects on gold and silver prices? Well, we hope there will be no wars in one word, so we can have no wars. I don't think that if there's a peace that would take the gold price down. I mean, the war is so old, so it doesn't make the price of gold go up. It's the money printing. And to finance whatever has to be rebuilt, we need a lot of money printing. And to finance all the defense, even if we have peace, everybody wants to build so much defense and weapons that will cost so much money, and it has to be paid by debt, which will make gold and silver prices going up. So I cannot see that all this war, peace, and defense. It's a big fundamental driver for higher metal prices, and we hope, of course, for peace. Yeah. Maybe not the happiest note to end on, but let's do some wrapping up anyways. We have answered a lot of questions during this 1.5 hour. It's been fun. And if you have more questions, you can always ask them in the AUAG Club. So you can find more information on our website, how to join the club. It's a Discord channel for free. You can join the almost 700 people in it, discussions every day. So you just go to our website, click on Discover, and then the AUAG Club, and you have all the instructions on how to join. And if you tag in my name, I have to answer. I try to answer otherwise as well, but tag me, it's and a good way to get in contact and ask your questions. We try to answer every question. You can also sign up for our monthly letter on the website, subscribe button in the top right corner, and then you'll get a monthly update on what's going on in the market for gold, silver, miners, micro, a bit of everything. It's more than 6,000 people subscribing, so it's growing as well. Do you have any final words, Erik? No, I mean, it's amazing that we get all these questions and engagement, and people are engaged. And it's great questions. Fantastic. It makes best way to learn. That's like the question about being a manager, asset manager. It's not a job. I mean, you feel all these questions. I mean, now when we had this upturn, I mean, somebody was like writing, I am a part owner in his new van, our house van, because he bought a good money profits from the fund. So, and it's so fun. It's a lot of fun, and you can see it more as a life philosophy, like being a manager. It's more of a life philosophy, a way of living, and a belief. So we talk a lot about philosophy. I think that should. So you are warned. All right, let's wrap this up. Thank you very much for tuning in, and you can see the recording if you want to rewatch, or it will be on YouTube here on this channel, posted any day. And Linus and Benjamin has been the tech crew here. Thank you to you guys. Thank you. Solid. I hope the sound and video was great this time. We'll try to improve. So have a good evening, everyone, and until the next time. Thank you.